Hej och välkomna till dag 120 på A2-nivån. Idag ska jag välja kanske fler än 5 ord. Men det som är typiskt för de här orden är att det är lätt att ta fel på dem. Därför att vissa ord låter lika men betyder helt olika. Det första ordet som jag ska ta upp är gift. Gift kan faktiskt vara ett substantiv. Man säger ett gift, giftet. Men man säger det oftast inte i plural. Gift, det är alltså något man kan dö av. Det är någonting som är giftigt. Man kan till exempel lägga ut råttgift för att ta död på råttor. Men jag kan ju också säga så här. Jag är gift med Thomas. Då har jag gift mig med honom i en kyrka. Så gift kan antingen vara råttgift eller också så betyder det kärlek. Att man är gift med någon. Vi har ett till ord som heter bit. Bit kan vara en bit utav någonting. Kan du skära en bit av den här tårtan? Man kan vara hos tandläkaren och tandläkaren säger så här. Bit ihop. Just den här uppmaningsformen. Bit. Det är bit. Sen kan även en bit betyda att det är en låt, en sång. Den här biten är väldigt bra. Nästa ord är rätt. Om jag säger en rätt, rätten, rätter, rätterna, då är det oftast en maträtt. Jag kan säga en förrätt, en huvudrätt och en efterrätt när jag ska göra en meny. Förrätten äter man först. Huvudrätten är det som är den största delen utav maten som man äter. Och efterrätten är någonting gott efteråt. Men om jag säger ett framför, ett rätt, då blir det alltså motsatsen till fel. Du har fått 1 rätt, 2 rätt, 3 rätt, 4 rätt. Det börjar så här. 1 rätt, rättet, rätt. I plural, rätten. Ett slangord för kopp, alltså om man tar en kopp te, en kopp kaffe, det är en mugg. En mugg, muggen, muggar, muggarna. Men mugg kan också betyda toaletten. Nu ska jag gå på muggen. Då innebär det att man alltså går till toaletten och gör sina behov. Man går inte till en mugg utan man går till muggen. Toaletten. Det finns ju en musikstil som heter rap. Att man rappar. Det stavas R-A-P. Rap. Men rap, det är alltså någonting man gör. En rap, då är det efter maten så kan man göra en rap, ett ljud. I vissa länder så upplever man att det är artigt att rapa efter maten och högt och inför alla människor. Och i vissa länder ska man inte göra en rap efter maten. Då anses det vara oartigt. Rap eller rap stavas likadant. Nästa ord som betyder olika saker är råd. Om du inte vet hur du ska göra så kan jag ge dig ett råd. Ett råd, då ger jag dig ett förslag på hur du kan lösa dina problem till exempel. Det böjs alltså ett råd,
rådet, flera råd, råden. Man kan ge någon ett råd om de vill ha det. Annars ska man inte ge några råd. Råd kan också betyda att man inte har tillräckligt med pengar. Och den här månaden har jag inte råd att köpa några kläder. Den här månaden har jag nästan inte råd att köpa mat. Ha råd. Ha pengar. Ett ord är en check. En check kunde man skriva. Det är istället för pengar. I Sverige har vi inte så många checkar längre. Men jag kommer ihåg när jag fyllde 18 år. Då fick jag ett checkhäfte. I många andra länder så fungerar det med checkar fortfarande. Men man kan också säga så här. Om man har en lista full med saker som man ska göra så kan man alltså säga check. Då gör man en liten bock. Då har jag gjort den saken. Check på den. Då har jag gjort det. Då kan jag kryssa för att det är klart. Check. Om det stavas med K istället för CH. Check. Det är ett gammalt uttryck. Det är en check tjej. Det är en check kille. Det var en check bil. Då är den okej, den är bra. Men det är ett ganska gammalt uttryck. Ett ord som stavas olika men låter lika är gärna. Då kallas det för homonym. Om det låter likadant men betyder olika saker. Hjärna är alltså det man har här inne i huvudet. En hjärna, hjärnan, hjärnor, hjärnorna. Men om jag säger så här, jag vill gärna följa med dig på bio. Då betyder det att man vill göra det. Hänger du med? Gärna. Jag dansar gärna. Jag lagar gärna mat. Gärna och gärna. Låter likadant, men är två helt skilda saker. Jag bor i Norrland. Här åker många spark. En spark, det är, man håller i den och sen så kan man sitta där framme och sen är det som stora skridskor under, alltså stora skridskomedar som man står på och sen kan man åka ner för en backe. En spark. En spark, sparken, sparkar, sparkarna. Men en spark, det kan ju också vara något man gör med foten. Man gör en spark på en fotboll. Man kan till och med ge en spark till en hund eller katt eller en människa, vilket man inte ska göra. En spark eller en spark. Sen är det 2 stycken ord som låter likadant, stavas olika och betyder olika, men det är väldigt lätt att blanda ihop det. Den ena är ända med E. Då betyder det ofta att det var det enda jag gjorde. Det är den enda mannen jag har älskat. Det var enda gången jag gjorde det. Om man säger ända med ä så betyder det stjärt för ett annat ord. En ända. Alltså det är en bak, en rumpa. Men det kan också betyda ända till. Jag ska åka ända till Luleå. Jag ska träna ända tills jag kan det här. Så ända och ända har många olika betydelser. Bra att skilja på dem. Om ni tycker om grammatik, titta här.
Jag skulle bli superglad om ni prenumererar. Och ni får gärna gilla filmen eller skriva i kommentarerna vad ni tycker om filmen. Och ni får gärna komma med kritik. Det brukar kallas konstruktiv kritik. Om man säger att du kan göra det här lite bättre. Det var allt för den här gången. Vi ses i nästa film. Hej då!